Välkommen till Finlandssvenska idrotts julkalender. Idag ska vi träna magmuskler. Sätt dig ner på golvet och luta dig bakåt. Håll hälarna i golvet. Vi för fingrarna från ena sidan och rör vid golvet till andra sidan och rör vid golvet. Gör det här 20 gånger. Vill du ha en svårare version så lyft upp hälarna från golvet och så gör du samma sak. Du för fingrarna i golvet på ena sidan dopp och på andra sidan dopp och gör det här 20 gånger. Och fötterna håller du i luften. Lycka till!